Hej och välkomna till dagens sändning. Business Sweden och Pelago kommer att göra en presentation här under de närmaste 30-45 minuterna. Vi har valt att göra den här sändningen tillsammans med Pelago med tanke på att Business Sweden är partnerskap med Digacell i år. Och Pelago har vunnit, jag tror det är 5 gånger nu, Digacell. Och det som vi tycker är speciellt intressant med Pelago är ju just att de exporterar och är väldigt duktiga på att exportera. Och vi här på Business Sweden, det är ju det vi jobbar med, att exportera och jobba med investeringar. Så vi ska lyssna till Pelago nu, deras presentation om hur de har lyckats internationellt och vad de gör. Så med mig här i studion idag så har jag Mikael Dabrowski, vd, välkommen. Och Stina Lundgren som är sälj- och marknadschef. Och jag tänkte inte ta mer tid utan lämna över till er nu och göra presentationen. Så får vi prata lite mer efteråt sen. Varsågoda. Tack. Ja, vi är ju en exportsuccé. Vi har bilder på engelska men kommer att prata på svenska. Och vad det handlar om för oss är bättre human hälsa eller bättre sundhet. Och vårt bidrag kommer att vara att hjälpa till med bättre och mer effektiv medicin. Och det kan vi göra via att hjälpa våra kunder med att unleash, som vi säger, deras drug discovery. Och drug discovery är en intressant sport. Egentligen ganska simpel. Man ska bara ha det rätta mål för sitt läkemedel. Det rätta läkemedel in i den rätta patienten. Så det är bara 3 saker som ska träffa ungefär där i mitten på cirkeln. Men det visar sig att det är någonting som är otroligt svårt att uppnå i praktiken och tar väldigt lång tid. Och sen är det också så att det är någonting som vi, det vill säga oss drug discoverers, misslyckas med lite för ofta för vår egen smak. Tillbaka på 80-talet var det den här molekylärbiologiska revolution med att nu kan vi klona alla gener och så ska vi bara välja ett gen och så plocka en drog för det gen och så har vi botat den sjukdomen och så tar vi det nästa. Men i själva verket så landar vi att vi fallerar rätt ofta där vad det gör mest ont, nämligen i den del av läkemedelsutvecklingskedjan som är vart man testar på en liten patientgrupp. Så i en väldigt väldefinierad liten patientgrupp så är det så att den nya drogen fortfarande inte verkar tillräckligt mycket bättre än vad som är standard of care idag. Och det är det som är fas 2. Där har man alltså spenderat redan mer än 10 år och hundratals miljoner dollar på att ta fram någonting som inte är bättre än det som finns redan. Och ett av sätten är för att öka effektiviteten här, det är bara att trycka in fler läkemedelskandidater i klinisk utveckling. Det är ju inte supereffektivt egentligen. Så det vi vill, det är att vi vill öka den success rate, vi vill unleash drug discovery så att vi som läkemedelsutvecklings ekosystem blir bättre på att utveckla läkemedel. Och då är nyckeln till succéfull för läkemedelsutveckling att förstå hur drogen påverkar biologin. Och det handlar om hela vägen från man vill välja sitt målprotein eller sitt gen genom den prekliniska utvecklingen in i kliniken. Och det är faktiskt så att det finns läkemedel på marknaden idag vart man inte precis förstår hur mycket av läkemedlets inbindning faktiskt ger effekt på sjukdomen. Och ju bättre man blir på just den koppling mellan läkemedels inbindning och läkemedels effekt, desto större chans har man för att lyckas med sin läkemedelsutveckling. Så det är det vi gör hela dagen på Pelago. Vi säljer våra projekt för kundens problem, alltså skräddarsytt för kundens problem. Eller vi ingår längre samarbeten. Det är också så att den teknologi som vi kommersialiserar som heter Setsa, den är patenterad, vilket betyder att vi kan sublicensera den till våra kunder så de själva kan göra det.
Och som vårt bolag har växt och som våra resurser ökar kan vi också ingå även längre vad vi kallar strategiska partnerskap. Men lite kort, jag sa att det är patent på teknologin, så hur går man från idé till patent? Nu ser den här resan ganska kort ut. Idén, den är uppfunnen av en professor på Karolinska institutet som heter Per Nordlund, kom på att mäta inbindning av till exempel läkemedel direkt i cellen istället för att göra det i mer artificiella system. Och den idén är från 2010. Sen utvecklades den under ett par år i hans laboratorium på KI. Och så var det den första filing av patentet i 2011. I 2012 kom så den första vetenskapliga artikeln ut om att metoden fungerar. Det är väldigt viktigt att ha det i den ordning när vi snackar patentering, att man först filar sitt patent och sen berättar om för hela världen hur det funkar. Och 2013 i februari så startade vi då Pelago, vilket betyder att vi är lite drygt 10 år gamla nu. Och så grantades patentet först i England i 2013. Så det är en väldigt snabb resa egentligen från idé till patenterad metod. Pelagos fysiska resa, som jag sa, vi grundade i 2013. Och då var vi virtuella i de första 2 åren, det vill säga varje gång att vi sålde ett projekt så köpte vi timmarna av Karolinska institutet och liksom bench fee plats. Och så i 2015 flyttade vi till nya lokaler eller våra egna lokaler, och så har vi flytt ett antal gånger, och nu här, senast i 2021 flyttade vi in på det gamla KI Campus, eller Campus Solna som det heter idag. Där bor vi på ungefär 2000 kvadratmeter och har plats att växa vidare. Om vi ska titta på hur gick den här startup to scale up resan, så är det en väldigt trevlig utveckling i omsättning. Och vi har aldrig haft någon målsättning om att maximera vår profitabilitet. Så mycket som möjligt av vårt överskott skulle investeras tillbaka in i verksamheten för att kunna fortsätta att växa. Men orsaken till att vår omsättning har gått upp är ju att vi löser ett väldigt viktigt problem, nämligen om läkemedlet binder eller inte. Och som vi växer då har vi fokuserat otroligt mycket på att bevara vår företagskultur, att det ska vara roligt, men framförallt också att det ska vara ett syfte. Och syftet, det drog jag i början, och det är bättre human health. När man växer och har ny teknologi så kan det bli ganska lätt att det blir spretigt. Så vi har fått lärt oss att fokusera och inte, som vi säger, binda skorna medan vi springer. Men ha mindre multitasking. Fast, jag tror en annan väldigt viktig nyckelfaktor, det är att vi är ambitiösa eller kanske till och med överambitiösa eller lätt megalomana. Men att vi också är villiga till att lära oss våra misstag. Och det allra första vi gjorde, det var ju att lägga ut vår metod på marknaden och fråga kunden. Och det är väl det som vi fortsätter med att göra, att fråga kunden titt som tät. Vad saknas i metoden? Hur löser det er problem? Hur skapar det värde för er? Så den enda saken som egentligen är konstant på Pelago, det är ändring. Och det kan vara när man växer i antal medarbetare, så behöver man nya processer, det blir svårare att kommunicera, man behöver en annan infrastruktur. Så alla de här typiska scale-up-utmaningar, de ser vi också. Men det här med kunderna är så centralt för vår succé. Det är också beviset av det faktum att, jag hade den sista med profitabiliteten, men beviset med det faktum att vi både lyssnar på våra kunder men gör det snäppet bättre är ju att
anställer våra kunder. Så jag lämnar över klicken till Stina och så får du ta resten. Tack. Och jag tänkte då fortsätta berätta lite om Pelagos resa, hur man då byggt ett kommersiellt team som är väldigt resurssnålt men väldigt effektivt. Och resan började 2013, Pelago grundades, då är det vd Mikael först som är ansvarig för all försäljning. Det är klart ett litet bolag och det är en naturlig roll för en vd att ta. Sen är det först 4 år senare, 2017, man bestämmer sig för att faktiskt ha en dedikerad business development resurs och då anställer Sean som fortfarande är kvar i bolaget. 2018 är ju milstolpe då Pelago faktiskt får sin första gazell. Och det här kommer ju följas av 5 år ytterligare då, så totalt har bolaget då fått 5 gazeller i dagsläget. Så med en dedikerad affärsutvecklingsresurs 2017-2018 och den liksom utveckling man får på det, så bestämmer man sig faktiskt för att okej, vi får satsa riktigt på ett riktigt sales team. Vad kan vi uppnå med det? Och som Mikael sa så vänder man sig till sina kunder. Jag är en av de som anställs som gammal kund och kommer in med den erfarenheten. Och teamet består av både av affärsutvecklare och jag som var projektansvarig. Sen 2020 så led jag även hela kommersiella teamet. Vi fokuserar väldigt mycket på att förstå våra kunder, förstå vad vi erbjuder och fokusera på värdeskapande. Så hur har våra kunder gått från early adopters, tidiga anpassare, till att vara en väldigt engagerad kundbas? Som jag sa så var jag själv kund när jag jobbade på Medivir. Och det var faktiskt den första kunden Pelago hade. Det var också där Mikael fokuserade försäljningen, var till gamla kollegor och sitt naturliga liksom, nätverk att nå ut till. Några år senare så får man också några av de stora bolagen som kunder. De blir då licenshållare och det här är då också samarbetsavtal. Vilket också är då att man tillsammans med kunder utvecklar metoden. Och på så sätt också får en snabb feedback på vad behöver utvecklas, vad kommer ge störst utveckling, vad kan metoden skapa störst värde. 2019 anordnar vi ett stort kundmöte i Boston. Vi lanserar också kit som gör att teknologin blir tillgänglig på ett annat sätt. Och där vi är idag då, det är att vi har en kundbas på över 400 kunder. Väldigt engagerad marknad. Vi har väldigt många ambassadörer bland våra kundbas som gärna pratar om teknologin. Vi har över 10 stycken licenshållare och det här är då de 10 största läkemedelsforskande bolagen. Och sen om vi då tittar vad är nästa steg så tänker vi att vi utökar de services vi erbjuder. Vi vill gärna lägga till andra teknologier som ger ännu mer värde till teknologin som vi fokuserar på hittills. Men även fortsätta utveckla vår egen teknologi. Och sen som Mikael sa också så fokuserar vi nu också på att vi jobbar mer i en partnerskap med några spelare där vi ser att vi har en samverkan att det skapar värde från båda håll. Hur ser vår kundbas ut geografiskt? Jag kan börja med att säga att vi har ganska få kunder i Sverige. Och det är ju också egentligen reflekterar hur läkemedelsforskningen ser ut. Det är ganska lite läkemedelsforskning i Sverige. Den största delen av läkemedelsforskningen sker i USA. Cambridge, Boston är ett riktigt mecka för läkemedelsforskning och det är där vi har många kunder. Det vi har sett de senaste åren är att vi har lyckats växa i APAC med specifikt fokus på Japan framförallt. Och det är vi också en marknad som vi tänker kommer växa snabbare.
Så hur ser vår kundnöjdhet ut? Vi har för det första väldigt stor andel återkommande kunder, varierar från år till år, men ungefär mellan 55-60% av vår kundbas varje år är kunder som har varit kunder tidigare. Vi gör en kundundersökning årligen och den senaste för 2022 så har vi en Net Promoter Score på plus 38%. Vilket ju säger oss att vi har en stor andel av kunder som faktiskt går ut och aktivt promotar Pelago och Zetsa-teknologin. Vi gör djupintervjuer med kunder så att efter avslutade projekt så bokar vi ett uppföljningsmöte och säkerställer att vi får feedback på både hur servicen har gått men också på hur värdet, vilket värdeskapande det har gett vår kund. För att också ha en snabb återkoppling och kunna ändra och förbättra oss ständigt. Vi fortsätter att samarbeta med våra licenshållare och gör utvecklingsprojekt tillsammans med dem. Och på så sätt så säkerställer vi ju att teknologin fortsätter att utvecklas och möta de behov kunderna har. Så vad är då framgångsfaktorerna? Jag tänker att det är tre ben i det här. Dels är det en teknologi som möjliggör. Den har skapat en förändring i hur man gör läkemedelsforskning. Så en innovativ teknologi. Men vi har också väldigt engagerade medarbetare. Vi fokuserar på 5 värdeord och det är att man ska vara nyfiken. Nyfiken på forskning, nyfiken på kunden, nyfiken på att förstå andras perspektiv. Sen att vara experter, det är också att vi ska vara expert dels på teknologin men också vara expert på kunden, förstå kunden. Så alltid sträva efter att förstå kunden så bra som möjligt. Vi fokuserar väldigt mycket på att bygga förtroende och det är såklart förtroende till våra kunder är oerhört viktigt. Men också förtroende mellan medarbetare. Och medarbetare och jobba i team är oerhört viktigt. Det är inte liksom en person som gör en succé utan det är en lagprestation. Sen värdesätter vi också att vara ledare. Det är dels också att leda våra kunder, leda sig själv till utveckling och leda varandra. Som jag sagt tidigare så har vi en väldigt engagerad kundbas. Och det här tänker jag kommer från att vi har varit väldigt kundfokuserade. Vi fokuserar väldigt mycket på värdet vi skapar. Vi fortsätter utveckla teknologin, öppna för feedback och har ett fokus på kundnöjdheten. Så om man gör ett Venn-diagram av det här och det som överlappar, det tänker jag också är det här fokuset på vår mission för bättre hälsa. Det vet vi är ett fokus för våra kunder, det vet vi är ett fokus för våra anställda och vi vet att vår teknologi kan faktiskt möjliggöra det här. Och som avslutning tänkte jag också visa hur vi har plockat in det här i vår Vision and Mission Statement. Och som ett globalt bolag har vi det här på engelska. Vår vision, och nu tittar vi framåt, liksom de nästa 5 åren, är att we are the partner of choice in the discovery of novel therapeutics. Och vår mission är att vi leverage our technologies and master our target engagement to unleash drug discovery for better human health. Och den strategi vi gör att ta oss an för detta är att vi fokuserar på värdet i våra partnerskap. Jag tänkte avsluta med det och bara tacka för att ni har lyssnat. Stort tack! Wow, vilken resa ni har gjort. Det är så spännande att lyssna för oss som sitter på den här sidan som ska hjälpa bolag och verkligen ha ett bolag här i studion idag och lyssna på hur ni har gått framåt som ett startup, scale-up och sen ut i världen. Och jag tänkte säga att vi ska ta in lite frågor nu från publiken som lyssnar, men medan vi väntar på de frågorna så har jag en
en fråga som jag tänkte på när ni presenterade. Och det var den här sista nu när vi tittade på success factors. Då är det ju liksom viktigt med teknologin och ha engagerade medarbetare och nöjda kunder som är engagerade. Men sen har vi haft liksom de här sakerna som påverkar utifrån. Då. Vi har haft pandemi, krig, inflation, allmän oro i världen. Hur har det påverkat ert sätt att arbeta? Vad har det förändrat någonting de här åren nu sen? Vad ska vi säga 2020 och framåt? Pandemin är ju en där före efter, men mitt syn på pandemin, det är ju någonstans att det var våra kunder som räddade oss den här gången. Och det har gett enorm boost till branschen, läkemedelsutveckling. Även skapat möjligheter framåt. Sen specifikt Sverige var ju visade sig duktig på att hantera pandemin. Eller kanske till och med extra duktig på att hantera pandemin. Och en av de grejer som var viktiga, det var ju att Sverige var delvis öppet. I alla fall mycket mer öppet än andra. Så just, vad ska man säga, det första pandemiåret 2020, där fick Pelago ju en extra boost av att ha möjlighet för att köra studier i våra laboratorier. Vi var inte lockdown som många andra ställen var. Så just i 2020 där såg vi ett enormt lyft i vår omsättning. För då kunde våra kunder i alla fall göra någonting med oss när deras egna laboratorier var stängda. Men sen är det hela det här med, du nämner många andra faktorer. Det som har varit konstant, som jag också sa, det är att ändring eller change är det som är konstant på Pelago. Och den konstanta ändringen på Pelago är också en stor tillväxt. Och det ser vi genom de här fem gaseller. Så liksom att peka på något och säga att det här har påverkat, det är svårt att säga. Men en sak i alla fall, det är ju... Så när vi nu ska fokusera på det här globala eller internationalisering, export, det är ju att våra verktyg för att kommunicera med kunderna har blivit så otroligt mycket bättre. Ni har fått lära er att jobba mer digitalt. Ja, och kunderna var ju tvungna att snabbt lära sig jobba digitalt också. Ibland kan jag nästan längta tillbaka till pandemiåren, för då fick vi träffa på kunderna, speciellt i USA, hemma i deras vardagsrum. Man kom ju väldigt nära dem snabbt. Nu tror jag inte någon är ledsen att vi får faktiskt träffas in real life också, men ja, jag tycker det har skett en förändring. Liksom, det var väl kanske en utveckling som skulle skett i alla fall, men det gjorde ju att det snabbades upp väldigt mycket. Ja, vad spännande. Nu har vi fått en fråga från publiken här. Hur har ni byggt upp er säljorganisation? Ja, den kanske jag kan svara på som ledaren. Dels så har vi integrerat marknad och sälj. Så vi har inte en specifik marknadsavdelning, utan vi har en marknad och säljavdelning. Och värdet med det är ju att det inte är liksom en avdelning som kommunicerar något som den andra inte håller med om, utan den är väldigt integrerad med varandra. Sen består hälften av vår organisation av vad vi kallar Product Advisor, alltså projektrådgivare. En stor del av dem har erfarenhet från industrin själva, så att har stor förståelse för kunden, har stor förståelse för vilken typ av andra teknologier de använder och vilken typ av andra data. Och också förståelse för hur ett läkemedelsprojekt faktiskt drivs framåt. Och sen den andra styrkan då består av fokuserad mer på hur hanterar vi nyckelkunder, alltså key account management. Hur går man från ett första samtal till att faktiskt få in en order. Och de här jobbar väldigt mycket i team tillsammans, det är ett lagarbete. Så sälj och marknad går ju hand i hand. Ja. Jättefint, tack. Då har vi nästa fråga här. Hur har Business Sweden hjälpt er med er internationalisering? Vi har ju till exempel haft Japan, som Stina sa, som ett fokusområde. Och då har vi både rest dit, men vi har också haft Business Sweden hjälp till att boka möten. I Japan är det ju lite
annorlunda. Det är sällan att säljaren kan träffa sin kund direkt. Man ska ha en sån fönsterperson eller en ambassadör eller en förmedlare. Och då har vi varit mycket, mycket imponerade över att Business Sweden faktiskt har kunnat boka möten. Och sen är det så att Japan är alla inte superduktiga på engelska. Men det är extremt ohövligt att säga nej eller jag förstår inte. Så därför så brukar man inte vilja fråga om så mycket. Men då lyckades alltså Business Swedens person där i Japan boka möten. För att vi också kunde få en dialog med de japanska forskare. Så på något sätt liksom skapa en atmosfär i det här mötet som det var ett nätmöte. Mm. Så det är en sån helt praktisk sak. Mm. Sen hoppas vi i framtiden när vi ska fortsätta vår resa att Business Sweden kan hjälpa Pelago. För må vara säga att vi är en exportsuccé. Men vi kan inte mäta vår marknadsandel i procenten. Mm. Så vi ska liksom utav bruset på något sätt. Och där hoppas vi också att kunna få hjälpa till exempel Business Sweden. Att vi fanns på plats där ute på marknaderna. Ja, eller kanske på större mässor eller större networking event. Att man liksom lyfter den svenska flaggan eller några bolag från Sverige till liksom att komma ut av bruset. För det är ju många som säljer tjänster till exempel läkemedelsutveckling. Ja, nästa fråga som jag fått där. Vad kul att du får så mycket frågor från publiken tycker jag. Det engagerar. Kan ni utveckla hur ni jobbar med partnerskap? Ska jag börja? Kör, ska jag. Det beror ju på vilket partnerskap vi det är förstås. Ja. Men det, för det första måste ju vara att det är ett värdeskapande för båda partner. Där liksom, och där det blir 1+1=3 eller 1+1=10 är väl det bästa. Mm. Så dels kan det vara ett co-marketing-avtal och det har vi några stycken där vi då liksom gör ett avtal hur vi marknadsför två olika services tillsammans som inte är då konkurrerande med varandra men kanske växeldrar vad det gäller kunder. Och det är något som vi har börjat fokusera på senare också, att kan vi göra ett partnerskap med våra kunder? Kan det vara till exempel en teknologiplattform som passar väl bra ihop med vår teknologiplattform där vi kan tillsammans driva projekt? Mm. Vill du lägga till något? Nej, men det föddes väl av vårt första stora samarbete som var just med AstraZeneca som var... Jo, må vara säga att där fokus på att utveckla teknologin till att lösa problem. Mm. Men nu har vi liksom löst teknologiproblemen så då blir det väldigt, väldigt viktigt att få det här. Okej, är det ett riktigt problem som vi löser? Och det är såklart värdet för kunden att de får lösa sitt problem. Värdet för Pelago är ju att vi visar att vår teknologi faktiskt är så pass faciliterande eller paradigmskiftande. Så det har varit ganska lätt att hitta den där värde för båda parter. Men jag tycker också det är kodordet. Mm. Era kunder finns i USA, men era säljare i Sverige. Vad är fördelarna och nackdelarna med det arbetssättet? Ja, alltså, nackdelen är ju uppenbar att vi inte är där rent varje dag. Och ja, men det tvingar oss till att jobba mer digitalt till exempel eller göra fokuserade resor. Men ja, en mindre närvaro skapar det är nackdelen. Den stora fördelen är ju att vi då har en närvaro nära vårt labb. Så samarbetet med labbet som faktiskt utför projekten blir ju väldigt nära. Och det tänker jag är ett stort värde i det just. Att det är samma personer som utför det som kan ha ja, men daglig kontakt med säljteamet. Mm. Det blir också med Pelago Way. Att man är en del av kulturen. Det skulle vara en
extra utmaning, eller skulle vi säga, det blir en extra utmaning när vi till exempel ska ha ett, för vi måste ju ha fötter på marknaden, marken i våra viktigaste marknader, men då blir det en utmaning liksom att ja, men då är det två kontor, eller tre. Men just nu är det väldigt mycket vi som gör det. Tillsammans. Ja. Ja, spännande. Är den här metoden användbar utanför drug discovery? Finns det områden ni kan expandera mot? Så jag skrev ju Pelagos första affärsplan. Mm. Och Pelagos enda affärsplan. och det var att kommersialisera SETSA-metoden i läkemedelsutveckling och diagnostik. Och det har vi börjat skrapa på ytan av, att egentligen skulle kunna mäta på en patient vid något prov om den här drogen har en förutsättning för att fungera. Men man kan, det som metoden gör, det är att den kan mäta om någonting har bundit till ett protein, alltså kroppens byggstenar. Man skulle också kunna vända på det och ha proteinet som någon form av biosensor. Och det öppnar upp massa möjligheter inom förorening, till exempel spillvatten. Vi har i dagsläget redan kunder för crop science, alltså vad heter det? Agriculture. Både bekämpningsmedel, sådana saker. Vi mäter om biologin är störd på något sätt. Vart stör man biologin? Ja, men det gör man till exempel i doping. Så det är massa ställen vart vi kan komma, men det här med Pelago Bioscience och less multitasking, så i framtiden tror vi mer på att det blir Pelago Diagnostics och Pelago Agriculture och Pelago Sport Medicine, sånt. När ni berättar nu så låter det så enkelt, det låter så naturligt. Lite den här att ni har en go-to-market plan från dag ett, att ni liksom ska exportera och gå utanför Sveriges gränser på en gång. Men ett företag som sitter och lyssnar på er här nu, vilka råd skulle ni vilja ge till dem? Gör det! Nej, men okej. Okay. Lite grann. Pelago var ju dels illa tvungen på så sätt att som Stina sa, läkemedelsutveckling, där har Sverige en ganska liten marknad i dagsläget. Helst efter både Pfizer och AstraZeneca lämnade Stockholmsområdet. Ja, okej, finns AstraZeneca kvar i Göteborg. Men egentligen är marknaden ganska liten. Medivir har ingen preklinisk forskning längre. En av Pelagos första kunder, Carobio, gick till over the counter och så vidare. Så vi var illa tvungna. Sen är det så att läkemedelsutveckling är en ganska internationell bransch. Men alltså, alla branscher är ju internationella, allt sånt finns. Så fråga, testa, gå ut, ring någon. Bara gör det, för det värsta som kan hända det är ju liksom att ingen lyssnar. Men måste göra det. Vi var illa tvungna. Det vågar ta steget och vara modig. Ja. Vi har en till fråga här. Hur har ni arbetat för att skapa fokus och less multitasking? Jag tror inte man ska fråga mig, för mitt favoritord är parallellt. Jag tittar på dig, Stina. Och jag tänker på de senaste åren och faktiskt ha jobba med mål, jobba med vad vi vill uppnå ett specifikt år sen, och då prioritera bland de saker vi gör. Vad gör vi det här kvartalet, vad gör vi nästa kvartal, vad prioriterar vi först? Men det finns ett högt tryck såklart på att vi ska göra allt. Det finns jättemycket utvecklingsområden. Ja, men där bör man prioritera. Vad ger oss mest värde först? Så. Mm. Jag brukar också fråga när vi anställer folk om de kan säga nej. Just för att vi har så många idéer och så många planer och vill så mycket. Så då är det viktiga att medarbetarna också kan säga nej. Nej. Det är ett bra sista ord, tänker jag. Vi har inga fler frågor i chatten nu här, så jag tänkte avrunda lite grann. Och när jag har lyssnat på er nu här, det är jätteinspirerande. Så ni är ju lite av ett skolboksexempel. Det som vi själva pratar om när vi pratar med bolag, hur man liksom ska lyckas när man ska gå ut. För det som är väldigt viktigt här, det är ju det här med nätverket.
Och det pratade du om här i början, liksom, för att hitta de första kunderna här, att gå ut i sitt nätverk. Så det måste man ju ha med, oavsett om man är i Sverige eller utomlands. En annan sak jag tänkte på det här som ni pratade med var att vara nära kunden. Att lyssna på kunden, vad vill de, när man ska utveckla och hela tiden gå hand i hand eller gå arm i arm. Och det här också anställa kunder måste vara ju, ligger någonting i det också. Och sen bra produkter. Har man bra produkter så har man ju kommit väldigt långt på det. Att kunderna pratar om att man har bra produkter, det är ju den bästa marknadsföringen egentligen. Och sen ligga långt fram då i teknologi och vara agil då när det kommer in saker utifrån som man kanske inte kan påverka. Jag tycker det här har varit en jätteintressant stund vi har haft tillsammans nu och få lyssna på er resa här. Och varmt lycka till. Stort tack Mikael, Stina för att ni kom hit till studion. Och jag kommer att följa er resa här nu för att se om ni går in på nya områden. Och jag hoppas vi ses på nästa DGSL-gala. Ja. Ha det gott. Tack för att ni har lyssnat och tittat på oss idag. Ha en bra dag.